Mitt namn är Anneli Forsgren och i en tidigare film så gick jag igenom det motiverande ledarskapet och vad det betyder för dig i din roll som politiker. I den här filmen så ska jag beskriva och vi ska gå en rundvandring genom det hus som är den illustration som vi har i Värnamo kommun för att visa på hur vår ledning och styrningsmodell fungerar. Så välkommen in i huset och vi ska gå igenom från nock ner till den grund som är murad för vår organisation. Vi börjar som sagt högst upp i taknocken och där finner vi visionen. Värnamo, den mänskliga tillväxtkommunen. Med 40 000 invånare 2035. Att Värnamo kommun har en gemensam vision och ett gemensamt tak för alla våra nämnder och bolag och alla våra organisatoriska enheter vill påminna oss om att vi delar ett uppdrag som handlar om samhällsutveckling och som handlar om både nutid och framtid. Och vilka förutsättningar som vi vill ska skapas för de som växer upp, bor, besöker och verkar i vår kommun. Visionen får sin konkretisering om vad den mänskliga tillväxtkommunen betyder och vill stå för genom de målkriterier som bildar de här fyra armeringsjärnen under visionen. Vi vill att en mänsklig tillväxtkommun ska präglas av hållbarhet, social hållbarhet, ekologisk hållbarhet och en ekonomisk hållbarhet över tid. Vi vill att Värnamo kommun ska vara attraktiv. Det ska vara attraktiva verksamheter med god kvalitet inom förskola, hemtjänst, särskilt boende, grundskola, socialtjänst. Men också en attraktiv miljö att besöka och bo i. Här handlar det om fritid, det handlar om utbud, det handlar om kulturliv och annat. En mänsklig tillväxtkommun ligger i sakens natur att det präglas av tillväxt. Men inte bara till numerären utan det handlar om en kvalitativ tillväxt. I en mänsklig tillväxtkommun så ska det finnas möjlighet att växa som människa genom hela livet. Och det är här som det sker många mänskliga möten där du får växa. Sedan finns det också av goda skäl så att vi behöver växa till numerären av våra demografiska utmaningar och kompetensförsörjningsbehov och annat. En mänsklig tillväxtkommun ska präglas av trygghet. I livets olika skeden så behöver vi stöd av våra nära och kära men också det offentliga. Och här ska Värnamo kommun stå för en trygg och tillgänglig och pålitlig service och trygghetsskapande åtgärder i en mängd olika verksamheter. Om vi då vandrar vidare på våra tre våningsplan här. Så delar vi den gemensamma visionen men också utgår vi från gemensamma mål. De gemensamma målen formuleras per mandatperiod. De särskilda utmaningar som vi vill fokusera på just nu utifrån en ny nulägesanalys. Den görs på kommunnivå, på nämndsnivå i form av verksamhetsplaner som formuleras och i verksamhetsmål. Du som politiker är med och formulerar mål på kommunövergripande mål och nämnds- och bolagsmål. I verksamheten finns gott om utrymme, som vi hörde i den tidigare filmen, för professionen att ta fram och prioritera sina utvecklingsområden utifrån sitt nuläge. Här finns stora frihetsgrader för att utveckla verksamheten. Det här stora våningsplanet, verksamheten och med det här PDSA-hjulet som står för ständiga förbättringar och kvalitetsarbete. I verksamheten pågår ett systematiskt kvalitetsarbete.
du som politiker får återrapporteringar. Här pågår ett ständigt samtal inom organisationens olika enheter och mellan för att skapa samverkan. Men också ett vertikal dialog där du som politiker har en jätteviktig funktion i att ställa nyfikna frågor och analyserande frågor. Då hjälper du oss i verksamheten att utveckla vår verksamhet utifrån de frågor kring jämlikhet till exempel och kvalitetsrapporter som vi lämnar till politiken. Här pågår ett systematiskt kvalitetsarbete i en mängd olika former, till exempel genom internkontroll, och många av våra verksamheter har ju också lagstadgade krav kring hur det systematiska kvalitetsarbetet ska gå till. Här kan du som politiker känna en stor och god tillit till att det här pågår med ständiga förbättringar. Jag vill likna det här våningsplanet i köket där det pågår en massa verksamhet och här är hjärtat. Allt detta vilar på kommunens värdegrund som är murad, som ni ser, av tegelstenar. De första bokstäverna i ordet muras står för människan i fokus, utveckling, respekt för varandras roller, arbetsglädje och samverkan. Du som politiker har också en viktig del i att verka för att alla ska få känna arbetsglädje och respekt för varandras roller och funktioner. Du som politiker har en jätteviktig roll och funktion i att skapa mål och syfte och att efterfråga resultat via nyfikna frågor. Då kommer i det här huset vara en sjudande aktivitet där vi strävar mot att nå vår vision och vi strävar gemensamt för att bli den mänskliga tillväxtkommunen med 40 000 invånare 2035.